Hej. I måndags kunde vi ju avslöja att Leif Honken Holmqvist i stor stil hade korats till målvakt i alla tiders Tre Kronor. Och så idag har vi hunnit fram till högerbackplatsen då. Nu var det ju visserligen så att vi sa ju från början att vi inte så noga med det här med höger och vänster eller mitten och så vidare. Vad vi ville vara fram, det var ju en målvakt, två backar och tre forwards. Men ändå så har det på något sätt utkristalliserats en femma framför Honken. Och nu ska det alltså gälla högerbackplatsen, men nu är det så att det fanns faktiskt en lirare som var kapabel att greja båda de här platserna, backplatserna, med sina röstsiffror. Men han ska faktiskt få sitt eget program. Så om vi nu bortser från honom idag så ska vi titta på de andra högerbackarna som är aktuella. Och i en eventuell tredje formation skulle vi då hitta den här killen, Anders Eldebrink, med proffsmeriter ifrån NHL och ett tungt vägande namn i dagens Tre Kronor och Södertälje. Ungefär dubbelt så många röster som Eldebrinks, men det är ändå småpotatis totalt, har den här gubben, förlåt ynglingen, plockat hem. Nämligen Roland Honom Stoltz, världens bästa långsamme backade, mannen som uppfann slow motion. Det är ju så att kärt barn har många namn. Men inte ens folkkäre Rolle har en chans mot, ja just det, Lennart Lillstrima Svedberg. Underbarnet ifrån Vista Östrand och Timrå, som så tragiskt gick bort för 15 år sedan, bara 28 år gammal. Vi är ju alltså uppfödd på samma gata och vi har bott i samma hus. Så jag har ju följt Lennart ända sedan barnsben, kan jag säga. Jag har ju följt honom från de första skär som han tog ner på gamla och utrinken vår, på den tiden vi hette Vifsta Östra. Så det var väl egentligen redan när Lennart var en 7-8 år vi träffades första gången. Var han talangfull redan från början? Ja, han bodde ju ner på den här hockeybanan. Så att han... man såg ju redan i ett mycket tidigt skede att han skulle bli en talang utöver det vanliga. Mycket beroende på det här att han var ensam på den här banan. Han var där både natt och dag, höll jag på att säga. Men han var där och kvällar när man inte då på den tiden fick ha lyset på den här banan, så då hörde man skridskoskär där, och då var det oftast han som var ensam och åkte. Du var några år äldre, vad kom du att betyda för honom på det viset? Ja, på grund av att vi växte upp och så, jag var lite äldre, så fick han ju naturligtvis genom alla år en viss tillit till mig, va. Vi var ju några enorma kompisar och sedan medan jag flyttade till Värmland så värvade jag ju Lennart ner till Grums IK i början på 60-talet också. Strax före innan han flyttade till Brynäs, så kanske sin verkliga storhetsperiod. Brynäs idrottsförening Gävle, säsongens sensationslag i ishockey, har bland annat slagit Västra Frölunda med 18-4 på tre matcher. Gör sin sjunde säsong i Allsvenskan. Kom för första gången till slutspel i fjol. Det blev en sjätteplats. Brynäs spelstil påminner mycket om den moderna ryska skolan med fyndigt kombinationsspel och snabba skridskoåkare. Nummer 7, Lennart Lillstrima Svedberg. Vad var det som gjorde honom så bra som hockeyspelare? Ja, det är klart, det är ju tack vare att han åkte så mycket skridskor i sin ungdom, så var han ju en enorm skridskoåkare. Han hade ju en utväxling som var fruktansvärt på i skridskoåkningen. Tack vare den mängdträning som han också fick i tidigt skede, så fick han en enormt fin balans. Han hade en koordination mellan skridskoåkning och klubbteknik som inte många har haft här i Sverige och inte har idag heller. Och sen hade han spel i sig, det syntes att man spelade fotboll och lekte med sånt. Och när vi var ute och värmde upp, när vi var ute på träningslägen och sånt. Och han, men det var ju, och så tekniskt var han också väldigt välskolad. Han passade pucken strålande fint.
Det finns ju ett exempel i de här filmerna som visades när vi spelade mot ryssarna 1970. När Arne Karlsson satt utvisade, strev man höll pucken. Det var han kom ut och sen så skulle han fri och han gjorde mål. Han var ingen back av den typen som numera är att de ska bibba på jorden när en anfaller så fort de har tagit pucken själva och åker med den. En slags jävla transportarbetare med puck alltså. Utan han spelade pucken föredömligt när det var, för att om man hade någon kille längre fram fri så förstod han spelet att där vinner vi mark, för pucken är snabbare än, tre gånger minst än den snabbaste spelare. Men som tacklare? Han var ju lite... Jo, han kunde sätta emot, framförallt var det höfttacklingar, för genom hans skridskoteknik så var han ganska vass på det. Och jag har sett att han får in många fina prickar. Sen hade han en annan sak som väl kanske... Man skulle önska att det fanns lite mer utav idag. Han tyckte om att göra de här lilla extra grejerna. Han, folk åkte långa vägar för att se honom spela och göra sina rider. Och han spelade lite grann på det också. Och han hade ju kunnande för det. Så att, jag som tränare, när jag tränade honom så försökte jag ju naturligtvis aldrig att stävja det på något sätt. Utan det var ju... precis vad svensk ishockey behövde. Alltså han var lite konstnär utöver det. Ja, helt vanliga. Klart. Vi kör oss liten tills att vi får en syrlig kasse som ni förstår. Betyder det här att du kommer att be dig ut